Byn sover. Nattlamporna lyser i barnens rum och gamlingarna stirrar in i mörkret. Det är inte hemskt. Minnet är en levande lampa. Att gå ett ärende, få en cola, det görs inte längre. Eller förälskad ströva över ängarna, se gräset vaja och räcka till åt korna. Månen är tänd och stjärnorna. Husen står så tätt som om de tröstade varann. Inuti svävar drömmar. Ni stiger upp i gryningen. Det finns frallor i skafferiet. I garderoben förvaras uniformen, drömd i vitt. Den kan frasa i kulvertarna och i omsorgen. Ni går till bussen. Det blir en flock som änglar och fåglar. Ni tvinnar era röster samman. Stryker tillbaka varandras hår. Naturligtvis. Som de som ska bli systrar gör. På era pannor brinner en liten feber. Se, säger ni. Våra händer lindrar smärtan. Vi lovar tystnad och lägger mynt på ögonlocken. Hos oss är liv. Och döden en hemlighet. Om en pojke vill försvinna får han en gris. Det blir skrik och blod i stugan. Klövarna halkar på golvet. Och sitter yxan skarpt i nacken. Sen blir det tyst. Pojken plockar strån ur håret och fäster dem i blod på äggen. Fult som det är ser också ut. Dörren har skrapat i väggen. I öppningen syns en flik av havet och en båt vid stranden. Han glömmer aldrig. Och jag ärver honom. Säcken är packad. Om nu bara någon ville vifta med en flagga. Eller en näsduk. Och stå kvar. Tills jag blir liten som en prick mot horisonten. Har du någon gång suttit i en båt och sett solen stiga upp ur havet? Värme läcker in och träd börjar kvida när det sväller. Fåglar pilar mellan öarna. Dagen andas fram sitt ljus. Du tror att du kan se hur långt som helst. Det är ofattbara, som en oändlig rymd, eller att en kropp kan uppstå, är lika sant som min tomma hand, utsträckt i den starka vinden, som isen blånande mot himlen. Luften är kylig, klar, horisonten nära, bara 3 sjömil bort, hur långt man än färdas. Jag vilar på ormen. Båten driver utåt.
Vinden kommer inifrån, i stötar. Inte streta mot. Nej, vackla som ett barn bak på cykeln. Luta kinden mot den stora ryggen. Och med armarna om, bli en del av tramparen och följ. Så bär mig. Bär mig ända hem. Bär mig upp för stigen, över tröskeln, in i rummet. Lyft mig in mellan händerna, varsamt öppnade som ögonlock. Ingenting har hänt. Allt är bara förändrat. Det är jag som ska hitta dig.